Hej och välkomna hem till mig. Jag har varit hemma i 2 dagar nu. Skål och lite te har jag. Såklart, men vad händer i videon? Ja, jag har inte packat upp än. Så vi ska börja med vad har jag egentligen i mina väskor? Jag har 2 väskor. Jag börjar faktiskt med 1 väska. Och ni som inte har följt mig, jag har varit ute och rest i Asien och Europa i 7 månader. Och det är de här 2 väskorna jag har haft. Den här köpte jag faktiskt i Vietnam. En fake fjällräven. Och den kostar ungefär 50 kronor. Så lite fake. Och den här har jag haft med mig, så ja, den här hade jag med från början. Men oj, vi börjar med den här. Vad har jag i min dag? I min fjällräven väska. Jag har ett hänglås. Det är ett väldigt bra ha när man bor på vandrarhem. Jag har även en sån här liten. Det är väldigt bra också när man bor på vandrarhem. Handsprit har jag haft. Öronproppar. Vad har vi haft mer här i? Ja, jag har haft passet. Och såklart datorn. Det är som magin händer. Vad har jag för dator? Och gör mina videos här, det kanske ni undrar. Jo, en gammal Mac från 2017 som jag köpte begagnat på Tradera. För några 1000 lappar. Den har funkat bra i 2 år. Bytte batteri i den i Peru förra året. Ja. Sen så har vi haft lite toapapper. Alltid bra toapapper med oss. Man vet aldrig när nöden behövs. Sen en annan fjällrävenväska. Den har jag också köpt. Fake. Den är också fake. Köpt i Thailand. För några hundralapp. En till GoPro har jag faktiskt. Så jag har haft 2 GoPro med mig. Där jag filmar med såklart. Ett batteri också. Ja, den här har varit väldigt bra. Det brukar jag ha passet i. Här är en annan liten fin modell. Som man ska ha runt midjan, men det har jag inte haft. Och här har jag lite pengar. Lite allt möjligt. Sen såklart hörlurar. Sen har jag, den behöver man ha till datorn. Den här, sån här är väldigt bra. Ja. Vart man än är så kan det regna. Det är väldigt bra. Ett bra tips att köpa. Till GoPro när man hittar på mikrofonen. Lite ljuddämpare. Jag har inte använt den sen jag köpte mikrofonen till GoPro. En fryspåse från Ikea. Det är det vi har haft i den här väskan. Men vad har vi haft i den stora väskan? Det kanske man undrar. Ja, det undrar jag också. Vi får se. Vattenflaska. En samlad vattenflaska. Allt är bra att ha. Ja. Häng med. Väldigt bra. Allt är bra att ha. En deo. Vi har haft en liten necessär med allt möjligt i. Tandborste. Flipflops. Köpt i Sri Lanka. Köpte jag dem. En bra köp. Brukar alltid köpa nya flipflops när jag är ute och reser. Så nu har jag haft mina skor här. Antagligen har jag haft mina Vans. Oftast mina Vans för de är mindre. Men nu har jag haft mina löparskor. Och de köpte jag faktiskt i Vietnam, Hanoi, för en tusenlapp. Men de är ju äkta. De har varit med väldigt mycket, om du har sett kanalen. Så de är välanvända, men de är inte slitna än. Så det är dags att börja träna och springa igen. Det var det vi hade utvidan. Vad har jag haft här då? Det är väldigt bra. En powerbank. Ja, lite olika valörer.
som jag samlat på mig. Jag samlar pengar från de länder jag har varit. Det vet jag om som souvenir jag har. Vad har vi mer? Ja, en sån här för mobilen. Också väldigt bra. Väldigt välanvänd. Så jag behöver nog köpa en ny sån. Lite trasig. Mer pengar från något land. Tror det är Kyrgyzstan. En karta. Annapurna map. Om ni har sett den videon. En penna. Väldigt bra. Har vi mer? Mer pennor. Mer pengar. Ja. Flygplanshörlurar. Oj, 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 oj. Vad har vi här i då? Ja. Vad kan vi ha här? Vad kan vi ha här? Mer. Ett par badbyxor. Eller löparbyxor. Eller löparhorts. En regnponto. Köpt i Nepal. I Pokhara. Väldigt bra att ha när det regnar. Ja. Ett till par badbyxor. Eller löparbyxor. En träningslinje från Nike. Vad har vi här? Ja, lite underkläder. Lite rena strumpor. Som blir kvar. Men jag har haft två sådana här tygpåsar. En för rentvätt och en för smutsigtvätt. Och lite tvättmedel. Så vi har haft, ja, ICA student. Jag har varit student en gång i tiden. Tror du eller ej. Smutsiga kalsonger. Ja, en t-shirt från som jag köpte i Bangladesh. Ja, väldigt solblet har de blivit. Mer kallingar. Och här har vi en liten moserande som blir kvar från jag firade på båten. Om ni såg förra videon. Den får vi fira med. Ja, snart. Försöker köra alkoholstopp nu för att få vila levern lite mellan varmen. Och här har vi massa smutstvätt. Men vad har vi haft i kläder då? Ja, vi har typ haft 5 t-shirtar då. Ja. En träningslångsliv. Väldigt bra. 7-Eleven t-shirt från Thailand. Från Bangkok. Kallingar. Ett till par badbyxor. Köpt i Kambodja. Strumpor. Luktar inte jättegott nu. Du har inte känner lukten. Ännu mer. Ja. Här har vi på hikingbyxor från Take North Face. Också från Nepal. Köpte dem innan jag skulle vandra Annapurna. Ja, kallingar. Ja, Fake Rans t-shirt. Köpte Vietnam för en 50-lapp. Ja, mer kallingar. En till tygpåse. Så jag köpte i Sri Lanka faktiskt. En liten souvenir var bra. En t-shirt från Vietnam. Som jag aldrig använde. För jag har blivit för fet för den. Jag köpte XL. Jag skulle behövt XXL. Egentligen. Men kanske kan gå ner i vitt lite. Så kan jag ha på mig den. Eller ge bort den. Det är precis. Den blir som en kondom. När man trär på sig. Men det är bra. Det är ren och fin. En hikinghandduk. Väldigt bra att ha. Det skulle jag rekommendera. Om ni ska ut och resa. Att ta med sån här. Så slipper man betala extra för. Om man ska på vandrarhem. Bor man på hotell. Det har ingen betydelse. För då får man handduk på vandrarhemmet. Eller på hotellet. En sån här. Bra att ha. Det har jag inte använt på hela resan. För alla uttag har funkat. För oss svenskar. Så nej. Jag använder den i Sydamerika. På. Ja, om ni sa att de väldigt gamla videorna från 2023, då var jag väldigt vän. Och ja, en till regnjacka. Inte jättebra, men en väldigt bra märke. Den är faktiskt Sekta. Den har jag köpt på Naturkompaniet för länge sedan, för en 1000-lapp.
Men så fort det regnar mycket så regnar det igenom. Det var inte jättebra. Och en medalj. För jag klarar av att gå in en av världens största grottsystem i Vietnam. Hang En Cave. Om ni har sett en video när jag sover i tält i en grotta. Varma strumpor. Jag har också köpt i Nepal. Sen har vi de här. Ett par löparbyxor eller träningsbyxor. Också väldigt bra. Äkta från Craft. I Sverige har jag köpt dem. Så de har också väldigt, väldigt, väldigt bra. Ett par tunnare byxor. Sen har jag haft med mig jeans också. De är inte i väskan. Ibland är de i väskan, ibland inte. Oftast mest i väskan för det var så jävla varmt. Sen har vi fått pinna. Från den matturen som jag gjorde i Saigon. Om ni har sett den videon. Annars är det bara att gå in och kolla på kanalen. Jag har köpt en hatt. En solhatt. Från Vietnam. Det är bra. Jag har inte använt den. Jag använde den när jag hajkade mot Hang En Cave. Det är väldigt bra. Mot nacken och så. Ja. Och så har jag haft en Lonely Planet för Vietnam, Kambodja, Laos och norra Thailand. Jag brukar köpa Lonely Planet för något land. Inte för alla länder, men det är lite skönt att ha. Då vet man lite vart man ska. Då. Annars, allting finns på Google, men ibland bara att alltså man sitter och googlar. Det är bara för att man ska veta vad man ska göra. Ja, någon GoPro-tillbehör. En liten tvål. Ja, psykit från ett hotell. Ja, den andra delen av varma trumporna. Ja, det är lite toppt. Det är det jag har haft i väskan. Vi ska se vad vi har haft här. Det är solkräm. Här har vi en solkräm. Ja, clippers, pincett, ja, simkort grej, ett till hänglås. Det är det vi har haft med oss. Jag har köpt på mig lite så den väskan har blivit större. Målet är att alltid resa med en väska som man kan bära på flyg. Så nästa resa jag ska göra, det beror på vart man åker. Och jag hade dags ut 3 eller 4 dagar, då tar jag inte med mig datorn, då tar man bara med sig den. Det ska ju göra mer så här långa resor som jag har gjort nu, så är det ju den här som gäller. Så får man väl köpa lite mindre. Men så jag har ju börjat med att det ska bli att flygplansreglerna har ju ändrats ganska mycket. Så man får egentligen bara med sig den som handbagage. Så kunde man ha med sig en kanske 30 liter. Det här är väl, tror jag är 30. Men målet är att ha med sig så lite som möjligt för att det är enklare att ta sig runt. Gå. Jag har ju sett vänner som backpacker som har, de har ju fan 100 liter med sig. Jag har ju också varit en sån. Men jag har ju lärt mig med åren. Jag har ju gjort några resor nu. Så det är väl 4:e eller 5:e långresa. Långa resor som har varit mer än 5 månader. Sen har jag gjort korta resor. Men ni kanske undrar vad som händer näst. Ja, jag är hemma i Sverige nu. Kom hem för några dagar sedan, 2 dagar sedan tror jag. Precis kommit tillbaka i lägenheten. Jag har haft en ytyd så dags att börja komma in i lägenheten lite. Men vad händer på kanalen? Det kommer att bli, jag tror nästan blir resten av året, blir topplister. Väldigt många topplister av resan, sammanfattning av resan. Men ni får gärna komma med förslag vad ni tycker att jag kan göra som är billigt. Så kanske jag gör det. Jag behöver samla på mig pengar igen. Jag har pengar så jag klarar mig, men jag har inte resepengar längre. Nu så har jag överlevnadspengar bara. Och det vill man inte spendera, man vill ha lite backup. Det är väldigt viktigt. Men så härnäst kanske blir någon, jag funderar på att åka till kanske Belarus, Irland eller Island. Det är de 3 kvar i Europa. Jag har Schweiz också. Men det har jag inte pengar. Ja, det kanske blir. Men det blir nog nästa år.
Men får jag ett jobb ganska fort, jag är arbetslös nu, så får jag ett jobb ganska fort och får in inkomst, så kanske blir funderar på Mongoliet, Kina kanske. Sen funderar jag på Afrika också. Och det finns en väldigt härlig, eller väldigt härlig, en väldigt speciell tågresa genom Sahara. Som jag funderar på också. Ja, det är väl det. Men vi ses nästa gång, och då sitter jag förmodligen och pratar med kameran. Kanske går ut och går och pratar med kameran. Eller så sitter jag hemma och visar mina topplister från min senaste resa. Så glöm inte att prenumerera, likea och kommentera. Så ses vi. Ja, vi ses i lägenheten. Men med bilder runt om i världen. Så ha det bra. Ciao, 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 ciao.